Ja, Oskar, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tusen tack ska du. Hur känns det att vara här nu då? Det känns bra, förväntansfull och extremt glad. Det har gått rätt snabbt på slutet. Du var ju på väg att lämna Brøndby för att gå till Norge. Du ska få berätta vad som har hänt de senaste dagarna. Det har varit ett par intensiva dagar. Lite hektiska med samtal hit och dit och så vidare. Men jag var nära en flytt till Norge innan intresset från Djurgården dök upp. Och så fort jag visste att det intresset var konkret så var jag mer än intresserad för att komma tillbaka till Stockholm och spela för Djurgården. Vad är det som lockar dem med att komma till Djurgården? Attraktiv fotboll, attraktiva supportrar, attraktiv tränarstab, attraktiv trupp. Jag tycker att miljön runt om och förutsättningarna är liksom optimala för att jag ska kunna lyckas otroligt bra. Själv då, du lämnade BP för ett par år sedan. Hur har ditt utlandsäventyr varit för dig? Det har varit bra ändå. Jag har varit ute nu i 2 år lite drygt och det har varit lärorikt. 2 år med Brøndby. Och jag känner mig som en mer mogen, lite mer seniorspelare som man kanske kan kalla det. Och jag har fått mycket erfarenheter från flera olika typer av matcher och flera olika situationer som man behövt handskas med så att säga. Och nu senast har du varit på lån till Norge och sen blev du tyvärr skadad där. Hur gick det för dig i Norge? I Norge så flöt det på rätt bra. Jag kom till en fin klubb med bra plan. Fick mycket speltid, fick utvecklas och producera allt som jag vill producera. Och så var jag lite otur där i sommaren angående skadan och så. Hur jobbigt var det att dra på sig en skada när du flöt på så bra är det? Nej, jag tror jag sagt i någon intervju tidigare också att det är lite som ett slag i magen när det går bra liksom och så kommer den motgången. Men det är en del av fotbollen och det har jag lärt mig. Det är min första skada och förhoppningsvis få. Och det är någonting man måste handskas med som fotbollsspelare liksom. Det finns inga genvägar. Är du helt rehabiliterad? Yes. Ja, hur länge har du varit igång med fotbollen? Är du liksom fulltränad nu? Jag har varit med fullt sedan vi startade vår första säsong med Brøndby. Sen i mitten på januari eller något sånt. Planen nu då framöver, hur ser den ut för dig? Planen nu framöver är att bekanta mig med Djurgården och bekanta mig med laget. Och försöka att komma in här så bra och så snabbt som möjligt. Och redan börja konkurrera så fort jag sätter mig på träningsplanen. Har du satt upp några målsättningar och så nu när du kommer hit? Inte riktigt så. Det har gått rätt fort. Men jag har ju tydliga mål för mig själv och det är att bli en så bra fotbollsspelare som jag kan bli. Och det är lite därför jag är här. Jag tror att det här är en bra plats för mig. Och som fotbollsspelare, om du ska beskriva det, det är inte alla som har sett det med tanke på att du inte har spelat i Allsvenskan tidigare. Rätt löpvillig. Gillar att spela ute till en kant, vilket som är lite... Det spelar en så stor roll för mig, men bra med bollen, ganska snabb. Enligt mig så är jag spelintelligent och tycker att jag kan komma bra med en poängproduktion. Du är rätt bra på att göra mål också, va? Jag hade en ganska skön målskörd i Brommapojkarna sist och det har flyttit på de gånger jag spelat för Brøndby så har det också blivit en del poäng och inte minst sagt i Norge också. Hur ser du på konkurrenssituationen nu när du kommer till Djurgården? Jag ser den som att de har duktiga spelare på min position, inte minst sagt rutinerade Harris och såklart Joel och Wikheim som båda är 2 riktigt bra fotbollsspelare. Men jag känner att jag är här för att konkurrera liksom och att jag tror som sagt att det är ett lite längre projekt där för mig med Djurgården men att jag kommer inte vänta på någonting liksom utan jag kommer gå in och försöka konkurrera direkt och ta chansen när jag väl får den. Känner du några laget sen tidigare? Nej, det gör jag tyvärr inte. Lite bekanta med några namn kanske, men inte mer än det. Utanför fotbollsplanen då, vem är du? Jag är en ganska ödmjuk kille, liksom. Jag gillar att vara med kompisar och så. Jag har ett bra öga för golf. Och gör det här vardagliga, liksom, som man kan säga. Hur kul ska det här bli nu då, att komma igång med Djurgården? Jag är extremt förväntansfull. Jag vill egentligen bara gå ut och träna nu om det hade varit möjligt. Så att jag är otroligt glad och ser fram emot det. Men du ska åka ner till Köpenhamn nu och packa ihop lite och hämta grejer. Yes.
När börjar du träna sen med laget? Förhoppningsvis någon gång nästa vecka. Ja, men jättebra. Ja. Återigen varmt, varmt välkommen. Tusen tack.